Det är precis det du är. Du är framåt, social och tänker på alla i din omgivning. Och du gör alla i din omgivning, jag ska inte svära, otroligt glada. Hon kom i alla fall där och satte sig hos oss. Och jädrar vilken tjej. Jag tror att jag 20 år senare känner exakt samma sak. Men det var någonting som fångade mig. En tjej fylld med energi. Underbart vacker. Och ja, bara helt underbar. Min man, när jag såg dig där på skolan och jag tänkte att han den där, han är en perfekt bästa killkompis. Dagen innan hade vi träffats och du hängde med för att se mitt lag spela en fotbollsmatch. Det var nog tur att jag var sjuk och inte kunde spela, så vi kunde hänga utanför plan och vi fick upp ögonen för varandra. Jag vet inte hur många gånger jag har tackat mig själv. Jag kan inte förstå att man kan välja så rätt när man bara är 14 år. För mig känns detta som en riktig kärlekssaga som aldrig tar slut. När vi sen fick våra två barn så blev kärleken bara starkare. När jag ser dig med våra barn och den fina pappa som du är. Du finns alltid där för dem och sätter alltid familjen som nummer ett. När livet inte är så lätt, snälla öppna upp dig själv. Tillsammans är vi mycket starkare. Ibland när du bara vill ge upp, dela tårarna med mig. Tillsammans är vi mycket starkare. Robban, min man, jag älskar dig så. Här idag med vårt drömbröllop med alla vi älskar runt omkring oss och du sprudlar. Du är finare än du någonsin har varit och det häftigaste är att du har tagit dig igenom hela detta helvetet och att dina barn varje dag kallar på mamma, mamma, mamma hela tiden för att de ser så mycket upp till dig. Det är häftigt och jag älskar dig och du är det finaste jag har. Älskade familj, kära vänner och släkt. Det är verkligen vår stora glädje och ära att vi får dela den här dagen tillsammans med er. Tack för att ni är här. Det känns helt underbart. Både jag och Robban vill rikta ett stort tack till båda våra familjer som alltid finns där för oss.